Hej! Då har vi kommit till kapitlet addition och subtraktion av polynom. Det här är ju någonting som inte är nytt. Vi räknar addition och subtraktion av polynom redan i fjol på 7:an. Men vi ska repetera. När du har delar så hoppas jag att det här känns som en självklarhet. 3 cm plus 2 cm, det är ju 5 cm. Adderar du 7 kg med 4 kg får du 11 kg. Adderar du 4 bananer med 3 bananer så får du 7 bananer. Men om du adderar 3 cm med 7 kg och 4 bananer, det går ju inte att räkna. Det vill säga, med det här exemplet vill jag visa att du måste titta efter vilka termer som är likformiga. Det vill säga vilka termer har exakt samma bokstavsdel. De kan du addera och subtrahera med varandra. Men direkt som det är olika bokstavsdelar, då kan du inte addera eller subtrahera. Så sådana uppgifter så kan du inte göra kortare, förenkla. Här har vi första exemplet, där vi ska förenkla ett uttryck. Och då gäller det att komma ihåg i vilken ordning du ska skriva termerna. Det vill säga du börjar med den term som har den högsta exponenten. Alltså x upphöjt till 2. Titta igenom hela. Var har du x upphöjt till 2? Jo, jag har 5x upphöjt med 2. Kommer att teckna hör ihop med det som kommer efter. Och sen har jag minus x upphöjt till 2. 5x i kvadrat minus 1x i kvadrat är 4x i kvadrat. De två termerna är likformiga så de kan jag addera med varandra. Sen har jag följande, det vill säga med exponenten 1. Det är minus 3x plus 4x. Minus 3 plus 4 är 1. Så det skulle egentligen vara 1x, men 1 då skriver vi ju inte ut framför variabeln, så endast x. Och sen till sist är det konstanterna. Alla konstanter adderar jag. Plus 7 minus 8 är minus 1. Och där är förenklat det här uttrycket. Det som egentligen är nytt för i år jämfört med 7:an, för det här är helt bekant från 7:an, är det här, de här uttrycken p av x och q av x. Här har jag ett polynom, p av x, ett sånt polynom, och sen ett annat polynom, q av x, som ser ut så där. Och uppgiften ska jag räkna, addera de här polynomerna med varandra. Ser knepigt ut, men det är egentligen inte något svårare än föregående uppgift. Först skriver jag alltså det första polynomen, p av x. Sätter innanför parentes så behöver du inte vara orolig att du gör något fel med något tecken. Hjälper det sen när vi kommer till subtraktionen. Och så adderar vi det andra polynomen innanför parentes. Och sen börjar vi med att förenkla. Det första du ska göra är att kan du förenkla något i parenteserna? Och det går ju inte. Och följande steg är då att göra sig av med parenteserna. Då gäller det att komma ihåg att har du ett plus framför en parentes så då är det bara att lämna bort parentesen. Det händer ingenting med tecknena i parentesen. Så det här är samma sak som minus 5x plus 7 plus 8x minus 9. Precis som i föregående uppgift så parar du ihop nu likformiga termer. Börja med den term som har den högsta exponenten, i det här fallet x-termerna. Så minus 5x plus 3x plus 8x blir 3x. Och sen plus 7 minus 9 som är minus 2. Och där har vi utfört det här och förenklat det. Lycka till med att addera polynomer.